Ja, men om jag är Jonathan och jag har rest hela vägen ner till Malmö för att träffa dagens resvinnare. Du kan faktiskt också vara vinnare om du råkar bo i Holsjunga eller Sölvesborg. Men nu hörni, ska vi inte dra ut på det här längre. Då vill vi träffa vinnare. Hej, ska ni ha hjälp? Ja, vi söker en Annette. Du är en av våra vinnare. Och då vill jag hänga den där runt halsen på dig. Och sen undrar jag lite så här. Gillar du att resa? Absolut. Gör du det? Vart gillar du att resa då, om du får välja själv? Då skulle jag gärna kunna tänka mig Thailand kanske. Jaha. Vem tar du med dig då? Min kära man. Ja. Du har ju två lotter hos oss. Idag vinner man 15 000 kronor per lott. Så 30 000 spänn kan ni resa för, du och mannen. Okej. Grattis. Vem av dessa sköna damer är Kristin? Jag. Är det du? Ja. Vad härligt. Du, Kristin, gillar att resa? Ja. Du gör det? Mm-mm. Ja. Har du något favoritresmål? Sydafrika. Oh, vad härligt. Mm. Du är en av våra vinnare den här gången. Du har en väldigt tjusig sjal. Men bara för att förstärka att du är en vinnare så vill jag hänga en sån där runt halsen på dig. Och just idag så vinner man 15 000 kronor per lott om man bor i det postnummer som du bor i. Och du har ju en lott hos oss. Ja, ja. Och då tycker jag att du ska ut och resa för 15 000 spänn. Och... Kan jag lova att jag... Ja! Tackar! Kommer till honom. Åh, oh, vad härligt! Tack så mycket! Tack själv! Hej då! Hej då! Ja, men sådär ja. Nu är jag faktiskt klar här nere i Malmö. Men vi ses ju snart igen och nästa vecka kanske det är du som vinner. Hej då!